Celeste, ja? Vad tror du om det här då? Oh, ska han sitta på moderskeppet här? Fasiken vad kul, alltså, jag har aldrig provat att ta stickling på svärmorstunga. Det ska bli jättespännande. Och det är superlätt. Är det det? Riktigt lätt är det. Det är ju det som är så himla bra med sticklingar. Det är lätt, ekonomiskt och man får mer plantor. Precis. Perfekt. Jag börjar med att kutta den. Precis. Och vart ska jag skära? Längst ner. Längst ner. Okej. Okay. Perfekt. Sen så kan du bara skära den i så här 3-4 cm bitar. Ja. Rakt över. Rakt över. Så. Så. Och nu. Så tar vi såjorden. Hur mycket jord ska vi ha då? Så där. Och så kan du vattna lite på det så att det är lite fuktigt. Ja. Nu stoppar du bara ner dem. Rakt ner? Rakt ner. Så här. Precis så där. Hur långt ner ska de då? Ungefär så som du har, per centimeter. Ska de stå tätt eller lite, ha lite mellanrum? Jättebra. Ja, ah, härligt. Vet du vad du gör sen? Nej. Så har du någon plastpåse? Jag har den här. Perfekt. Då lägger jag bara på. Då sätter du den där. Nu är den klar. Nu är den klar. Är det sant? Ja. Men gud vad smart. Ja. Men du måste ha tålamod nu. Mycket tålamod. Typ minst 3-4 månader innan det ens börjar hända något. Det är mycket tålamod. Ja. Ja men då säger vi så länge. Vi väntar lite med den här helt enkelt. Ja. Nu vill jag gå på monsteran. Det tycker jag att vi gör. Ja. Jag tar bort den här. Ja, vi röjer lite plats. Alltså, monsteran är ju inte helt självklar för mig, för jag vet ju inte helt exakt vart man ska knipsa av den. Om du tittar precis under det där bladet så har du en liten nod där, precis den. Där du har, ja exakt. Då tar du kniven och så skär jag här. Så skär du av under noden. Vi tar i med kraft så. Sätter man den rätt i vatten eller rätt i jorden? Vet du vad? När det gäller monstera så kan du faktiskt göra bägge och. Aha. Så då, den kan du ställa i vatten och det kommer rötter efter lång tid. Ja. Det är tålamod det också. Men då, när rötterna har liksom växt ut en liten bit, då vet jag att då kan jag sätta den i jord. Precis. Exakt så. Och vad för jord ska den ha då? Då ska den ha vanlig, riktig planteringsjord. Riktig planteringsjord. Mm. Och om jag vill sätta den i kruka direkt, då är det... Då är det fortfarande planteringsjord när det gäller monsteran. Okej. Okay. Mm. Men om vi testar att sätta den i kruka nu då? Ja. Ungefär så här. Så där. Mm. Är väl alldeles utmärkt. Och sen... Så. Och sen så stoppar du ner den och så trycker du till jorden. Ja. Monstrerer är ju gärna sådana att de välter och sticker iväg. Ja. Liksom. Så ibland så kan man behöva ta lite ståltråd och liksom göra som en ägla eller någonting för att hålla fast den. Eller kan man ha någon, liksom, någon pinne eller precis, något? Precis, eller att man stöttar den med pinnar. Men då kör vi på den stora pinnen direkt. Så där. Det här blir bra, eller hur? Det blir jättebra. Sen så kan man ju ta och binda, alltså om det känns som om den håller på att ramla så kan man ju ta ett snöre och knyta fast den i pinnen lite också. Och sen är det bara att vattna och ställa lite varmt i ett fönster. Precis, men inte direkt solljus. Inte direkt solljus. Och värme är alltid bra, för värme hjälper rötterna. Alltså det hjälper till att bilda bra rotsystem när det är under värme. Ja, men vad härligt. Mm. Perfekt. Nu har vi gjort både monstera och svärmorstunga. Nu får du välja en stickling, för nu har jag fått välja mina favoriter där. Mm. Då tycker jag att vi tar en Sankt Paulia. Och här finns det faktiskt lite olika skolor, måste jag säga. För vissa säger, eller vissa hävdar att man ska ha såjord. Andra hävdar att det ska vara blomjord. Okej. Så att vi kör helt enkelt på blomjorden nu. Blomjord. Yes. Då tar jag... Så. Så. Då ska du se till att de här bladen, att man tar dem, om man tittar, det där bladet, det är ju inte så kul. Det är ju typ av, så det kan du ta bort. Okay. Så de ska kännas friska och liksom krispiga eller hur man nu. Mm. Och så kan man bara dra bort dem. Ja, du river av bara så. Jag bara river. Ja, man tar inte med sax eller något. Nej. Där var den av. Ja. där var den av. Där var den av. Ja. Så tar du bladet ja. Och så... Sticker du ner det? Så. Så.
Sådär. Varsågod. Och en till. Varsågod. Tack. Den blir ju tjusigt. Och det som är, det är ju viktigt nu att bladet ligger nere i på jorden. Mm. Och det är där nere sen, det är lite, alltså där nere kommer det sen små bladrosetter. Aha. Och när de har kommit, så där om 3 månader kanske. Alltid, alldeles månader. Precis. Då tar man bort huvudbladet. Jaha. Då klipper man bara av det. Okej, okay. Jag förstår. Men det här är tjusigt. Och så på med lite plast. Så är perfekt. Bara, och rätt över så. Rätt över så. Yes. Det som är viktigt att tänka på, det är att man en gång om dagen har koll på att det inte blir för mycket kondens. Sen är den också klar. Då var det gjort. Du får en sista stickling. Hit me. Yes, I will. Det här är ju inte någon stickling direkt. Det är en dahliaknöl. Nu är det dags att börja förodla sina dahlior. Mm. Och det gör man ju. Stoppa ner dem i krukor och så. Ja. Och då när dahliorna börjar växa så sticker det upp, alltså skälkar. Och då behöver man klippa dem för att de ska förgrena sig och bli supersnygga och jättemycket blommor. Ja. Ofta så brukar ju folk slänga det de har klippt av. Okay. Men det är ju faktiskt toppsticklingar. Ah. Mm. Så om man tar de här sticklingarna och så sätter man dem i krukor. Eller som jag gjorde för något år sedan. Då satte jag ner alla sticklingar i en pallkrage och fick ett berg utav olika sorters dahlior. Alla hade fått nya knölar. Och du, det här, det går faktiskt snabbt. Yes! Hur snabbt snackar vi nu? Mm. Sätt den nu så har du blommor till sommaren. Är det sant? Yes. Det passar mig perfekt. Det är det som är så himla bra. Så det finns något för var och en här. Ja. Ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 nya sticklingar. Ja. Hur bra som helst. Och helt gratis. Det är ju det bästa, eller hur? Ja, verkligen. Helt gratis. Det är det som är så bra med sticklingar. Hoppas att ni provar det där hemma också. Vi ses. Hej då! Jag ska växa upp och bli en stor planta. Mm. Hör ni det? Stor. Väx! Väx! Hör ni mig? Pass på, väx nu. Ja. Väx! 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 Väx.